ett fullsatt San Siro har Inter möjlighet att spela hem ligatiteln. Alla är övertygade om att det blir en lätt match mot bottenlaget Siena. Allting går enligt planerna när Inter redan i 12:e minuten gör mål. Men i matchens slutskede inträffar det som absolut inte fick hända. Siena kvitterar och det skiljer nu endast en poäng mellan Inter och Roma i toppen. Nu krävs att en hjälte kliver fram i den sista och avgörande matchen. En vecka senare är det dags för Inters ödesmatch mot Parma. Efter första halvlek står det 0-0 och Inter måste vinna matchen för att ta hem ligatiteln. 6 minuter in i andra halvlek byter tränare Mancini in Zlatan Ibrahimovic som inte har spelat en enda match på 2 månader. Fotbollsvärlden har bevittnat en sensationell comeback när Zlatan på egen hand spelade hem Lo Scudetto. Grattis! Fy fan vad härligt! Va? Hur känns det? Ja, det känns det. Va? Sliten. Sliten? Vadå sliten? Nej, men vi festade igår just. Ja. Det känns lite seg. Du är bakis alltså? Nej. Nej. Han är bakis. Det känns fantastiskt. Jag har spelat på länge. Jag får komma in igår och avgöra det hela. Man kunde inte avsluta det på bättre sätt. Alltså, om du skulle ranka det här då, i din karriär, det som hände igår? Nej, det är 5:e ligatiteln i rad. Klart, det var ett spännande år. Bästa året hittills för mig. Jo, men jag menar de här 2 målen. Alltså, om du sätter så här, det bästa som har hänt... Många mål gör det. Ja. Så, vi ska hoppa in i Limon. Yes. Och René, vi skickar en bit till dig och så syns vi imorgon. Ja, jag växte här uppe på 5:e våningen. Tjena brorsan. Han har alltid varit likadan. Han har alltid betett sig så här. Jag hade inte varit där jag är idag, men jag hade jobbat hårt varje dag. Det var mycket barnbidrag på den tiden. Jag är på väg i en 8 meter lång bil till ett radhusområde strax utanför Malmö. Här hemma hos sin mamma har Zlatan och familjen spenderat natten. Hej! Välkommen till Café Opera. Så ni bor hela gänget hos mamman? Ja, för tillfället. Vi väntar tills huset är klart och då ska vi flytta därifrån. Blev hon glad att se dig när du kom hem igår? Ja, hon blir alltid lika glad varje gång jag kommer hem. Så. Förutom på TV då. Men det är ändå skönt att du inte så här bara hyr en svit eller någonting. Vi har ett litet rum, jag och Elena, Maxi och Vincent. Och även hunden då, han fick följa med. Men denna gången är han inte med. Jaha. Men du, mamma bodde väl i Rosengård? Hon bodde i Rosengård också. Ja. Så kände hon att hon ville ha en liten trädgård. Och till sist fastnade hon för det radhuset hon bor nu i. Men har du supportat henne då för att kunna köpa det här radhuset? Ja, jag hjälpte till henne. Lite grann. Nej, men jag känner att familjen har hjälpt mig hela vägen och de hjälper mig fortfarande. De kommer alltid vara där, vad som än händer. Men även nu när jag har fått barn som jag försöker ge dem, det är då mina föräldrar har gett mig. Så... Vad är det de har gett dig då, tycker du? Nej, de har gett mig mycket kärlek.
med en trygg uppväxt. De har alltid stått nära mig, pushat mig då när det gäller fotbollen. Så, men det är en viktig bit, jag menar, utan din familj. Du är starkare med familjen än själv. Och jag växte upp med, jag har tre systrar och två bröder. Så vi är ganska stor familj, om vi säger så. Så det var mycket barnbidrag på den tiden. Men du, så det här tuffa Rosengård som det oftast pratas om när det gäller dig, finns det någon sanning i det då? Jag tror Rosengård har bara fått en image om att det är farligt, det är tufft, mycket kriminalitet och det. Jag menar, jag såg det som farligt och det var inte farligt, utan jag lärde mig mycket under min uppväxt i Rosengård. Som vad då till exempel? Nej, självförtroende. Det är en sak som man har snackat mycket om. Jag menar, där ute handlar det mycket om att klara sig själv. Vem ska vara bäst? Han är bäst, jag är bäst. Så körde man på hela tiden och tävlar mot varandra. Och så byggde man upp självförtroende genom det. Och... Du, vi smyger ju inte direkt in i Rosengård. Nej, nu är vi i Rosengård. Är korten här, eller? Ja, men kanon. Då det är första gången, eller? Det är första gången jag hör. Okej, det är lugnt. Du är med mig nu, så det är lugnt. Jag känner mig sjukt trygg faktiskt. Det här jag växte upp. Här uppe på femte våningen. Men vilka bodde här då i lägenheten då? Jag, mamma, brorsan och syrran. Men jag bodde hos pappa hela tiden, så jag kom hit varje dag och umgicks med mina bröder och systrar. Okej, så du sov hos pappa men liksom hängde här? Hängde här, ja, exakt. Ah, okay. Det var här vi spelade fotboll varje dag, men nu såg det ut så här. Det var en gräsplan. Men som jag alltid har sagt, jag vill alltid ge något tillbaka där jag kommer ifrån. Och det är mitt sätt att ge något tillbaka till denna gården. Och förhoppningsvis tar de efter mig och känner att de också kan komma på den nivån jag har kommit och lyckas lika bra. Fast du kan lyckas på olika sätt. Och sen kan de ge något tillbaka till Rosengård. Så att folk tror att Rosengård är så dålig som de säger. Förutom att de har snutt A1 här. Men det är något ja, det är någon som har snutt A1. Det är något vi har varit beredda på. Så. Hur mycket tid spenderade du här? Varje dag. Ja. Varje dag. Sen hade jag mamma som skrek där uppifrån och skulle upp och äta, kom för sent. Gick upp och käka snabbt, kom tillbaka lika snabbt. Så det var varje dag spelade vi boll här. Men du, stämmer att du sa 10 spänn om du snod bollen ifrån mig? De fick godis, så fort de tog bollen från mig så var det massa ungar som jagade mig. 10-15 stycken som sprang runt bland dem och försökte att dribbla honom. Ja. Hej! Tack, tack! If you are what you say you are, a superstar, then have no fear, the camera's here, and the microphones, and they wanna know, oh, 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 if you are what you say you are, a superstar, then have no fear, the Läget, tjena. Hur är läget? Bra. Det är en av dem som har tagit hand om mig sen jag var liten. Det är mammas bästa väninna faktiskt. Maria. Grannen. Hur är det? Bra. Allra. Och film inte mig. Du blir alldeles rörd när du träffar Zlatan. Hon har varit med sen allra början. Det var grannen, hon bor på andra våningen. Är det bra? Allt bra? Max är bra. Mycket bra. Men du ser när han är en liten bandit. Är det bra? Är det bra? Fortsätt. Ja. Träffas snart. Okej, okay. Hej då. Hej, hej. Hon var väldigt söt, hon. Maria. Ja. Men hon har faktiskt tagit hand om mig sen jag var liten. Det är därför hon... Hon blev lite känslig. Hon ser hur det har gått. Hon har till och med bytt blöja på mig. Grattis Maria, säger du då.
Byter du blöjor själv? Nej, det har hänt en del gånger, men det... gör det. Jag har aldrig sett det. Kan inte göra det framför er. Jag måste visa att jag är tuff. Ja. Som 13-åring lämnade Zlatan grusplanen i Rosengård för en karriär i Malmö FFs ungdomslag. Men redan efter 2 år var han faktiskt på väg att sluta med fotbollen. Tränarna lyckades dock stötta och övertala Zlatan att stanna kvar i klubben där han gjorde succé. Frågan är om MFF kommer att fostra en ny Zlatan. Det är Max han har spelat i höll. Teknisk. Jävligt teknisk om jag ska vara helt ärlig. Men, Har du mött din överman eller? Nja. Nej, han är riktigt bra labinat. Max, han gillar att spela boll. Men du, MFF är du i nu. Vad säger Zlatan? Blir det någon MFF för dig mer i karriären, tror du? Kommer vi får du se. Vi får se. Jag menar, kanske efter karriären. Efter karriären? Efter karriären, ja. Jag vet inte än, men jag har börjat fundera på om jag ska komma tillbaka till Malmö och ta över MFF. Som motförande då, Bengt Mattsens plats. Man vet aldrig, kan få bli gangster också. Nu är det bilfärd till Timbuktu, Zlatan. Han har lirat in en låt okay. Som han gärna ville spela upp för dig, om det är okej. Okay. Grymt, absolut. Så till hans studio. Vad lyssnar du på för musik så? Blandad musik. Allt från reggae till juggemusik. Vad är det? Kroatisk? Massa instrument. Kroatisk, serbisk, bosnisk. Väldigt uppiggande. Det är bra. Fett att se dig. Det är bara att chilla. Men du, jag gjorde en låt för ett tag sedan. Då kom jag att tänka på att jag tyckte att den passar jävligt bra in på vad jag tycker du symboliserar. Speciellt för kanske för folk som inte ser svenska ut. Sådär. Som är en låt som handlar om att vara sig själv och sådär. Okay. Och jag ville spela ut den för dig helt enkelt. Häftigt. Men vi brukar lyssna på det faktiskt till landslaget. Är det så? Som en uppladdning innan matcherna faktiskt. Det är grymt att vi har hittat in ett omklädningsrum också. Så du är med där också. Men var bor du? Här i Malmö eller? Jag bor precis här borta. Okej, men... Håller mig här kring Malmö. Okej. The place to be i Malmö liksom. Har du fått käka någon falafel sen du var hemma? Det är så. Det har blivit någon kebab faktiskt. Det blir någon kebab, eller hur? Varje gång. Kebabbaggen. Jag passar väl att inte passa in. Ända sen jag var en liten pråg och den enda med en mörk tid på min skolgård. Och det enda som en dag ville ha var rakt hår och påminna som min skinnad i kroppen. Och nej, jag vill ju se ut som de andra. Tänk vilket tur att ta samman. Nu kan jag garva och garra av tanken. Min individualitet har sig på ranken. Jag vill bara vara mig. Passa extra bra in. Passa. Det är bara lite smakprov på låt. Ja, bra. Ja. Det är det jag snackar om i denna låten också. Jag skämdes ett bra tag för att mina föräldrar snackar inte ren svenska och jag ser annorlunda ut än alla andra kidsen. Men jag kände också ibland att jag måste vara bättre än de andra med tanke på mitt efternamn och var jag kommer ifrån. Mm. Så man har känt ibland man måste ge mycket mer än de andra. Men, ja, men det är det jag tycker är... Hårt jobb lönar sig. Mm. Jag menar, jag hade inte varit där jag är idag om inte jag hade jobbat hårt varje dag och kämpat. Tack så mycket. Ja, du, tack själv. Alltså. Det var en riktig ära att ha det här. Man. Lycka till. Ja. Tack så mycket. Detsamma. Jag vill bara på mig. Men du, vad tyckte du om låten då? Bra låt. Jag menar, jag fick höra en bit och... Jag menar, allt han gör, det är kvalitet bakom det hela.